Om vi börjar med namnet, hur uppstod det? Det hänger väl lite grann ihop med hur vi börjar nu alltså. Mm, ja. Det hänger väl lite. Null and Void är en slags lek med en juridisk term som egentligen inte har med saken att göra, men som betyder noll och ingenting. Och det är som noll plus noll som blir någonting nytt, var lite grann tanken. Men också att det kopplar till utställningsrummet, den vita kuben, att man har ett rum som inte har något innehåll. Och tanken var lite grann att göra likadant här, att böckerna är som vi, eller vi skapar ramen för någonting helt enkelt. Förlagets inriktning är väl egentligen kanske inte renodlat fotoböcker, utan det är lite mer någon slags hybrid. Den senaste boken vi gjorde med Erik Betshammar, där är det ju ett väldigt nära samarbete mellan fotografen och formgivaren främst. Där är inte så många andra inblandade, därför det är den bokens, eller det projektets karaktär. Det är ett enda fotografi rakt igenom hela boken som är uppdelat i ett rutmönster kan man säga. Varje ruta motsvarar 100% av en bild på en skärm. Den är väldigt nördig, den här boken. Så det är så att säga en vattenyta som återges in absurdum. Mellan sidorna här finns det då återgivet, jag vet inte om man kan se det. Men det, bilden är då omarbetad efter en digital överföring, har blivit en annan slags landskap som ligger mellan sidorna. Är det ni som söker upp bildskaparna eller är det någon som kommer till er? Primärt är det vi som, idéerna kommer från oss eller från förlagets sida, att det uppstår i olika samarbeten. Sen letar jag efter projekt också, men det brukar oftast bli att det är saker som uppstår. Det är väldigt svårt att förhålla sig till saker som skickas in, tycker jag. Det är väldigt svårt att komma utifrån och bara tänka att ja, men det här är ett förlag, ni kan väl ge ut en bok. Idéerna, de projekt vi gjort hittills kommer oftast sprungna ur hur förlagets liksom inre kärna är tänkt på något vis. Så att det hänger liksom ihop, och det är likadant att med formgivaren Jonas Williamson som jag jobbar med, att han är också väldigt mycket del av förlaget och hur allting gestaltar sig, och det är liksom vi som arbetar fram idéerna. Så det är svårt att bara, det är liksom ingen, vårt förlag är ingen form som man bara häller in någonting i och så uppstår det något, utan det är mer en process på något sätt. Vad är det du håller i handen? Det här är näst senaste, sorteras under Le Travail, Björn Levin heter den. Och det är en bok som handlar om en utställning som inte har genomförts kan man säga. Björn Levin var en svensk konstnär som jobbade med installationer väldigt tidigt, eller miljöer, byggde upp miljöer. Och han hade en idé om en totalutställning där i stort sett alla hans olika utställningar som han gjorde på olika platser under en 20-årsperiod skulle ingå, men av fysiska begränsningar och tidsmässiga begränsningar och massa begränsningar så gick inte det eftersom de var så stora och omfattande. Så då gjorde vi en digital variant där vi sammanförde alla de här utställningarna i en. Han hade gjort en skiss, så detta är utgångspunkten till
till det hela. Och sen har vi då genom arkivgräv byggt upp alla utställningarna i en 3D-miljö eller en digital miljö. Efter... Så det är helt artificiella? Det är helt artificiellt. Så att hela den miljön är uppbyggd och sen så är det gjort som en dokumentation i den där miljön. Så bilderna är liksom återförda då till fysisk form. Så att detta är så att säga en fingerad utställningskatalog av en utställning som inte har skett. Den här boken ligger nu till grund för ett återuppförande i riktig form, alltså i fysisk form på Moderna som ska ske 2022. Oj. Så att den har liksom blivit som en manual, kan man säga. Så det är väldigt roligt, den har liksom, det slår bara knut på sig själv. Så det är perfekt, det är precis som man vill ha det. Det där är ofta så projekten uppstår också, att man gör någonting och sen så dyker det upp någonting nytt. Och i det här fallet så ska vi nu försöka göra en bok om den här boken, så att säga. Om skapandet, om vad är det som händer när man bygger upp någonting i en digital miljö. Vad händer med konstverket, så att säga. Och sen om man då... ytterligare ett steg om man återför det till verkligheten igen eller till en fysisk verklighet. Så det är en bok ni jobbar med nu som blir någon slags syskon? Ja, precis. Det blir en 2.0 eller vad man ska kalla det. Ja. Så att det blir någon slags metanivåer som bygger på varandra, eller hur? Alltså, jo, men precis. Från någonting som aldrig har fått materialiseras. Nej, precis. Det är ju det som blir intressant också i sammanhanget. Och det är lite grann, det är det jag menar, att det ligger lite grann i förlagets, vad ska man säga, grundkärna. Just det där, vad ska man säga, det är som en lådor i lådor i lådor på något vis. Att idéerna springer ur varandra. Det blir som en slags följdverkningar på något vis.